Nu ska jag berätta en sak för dig. Att i dagens samhälle så fungerar det inte att ha en sån. Nej. För man behöver bara ett styck lejon. Nej, för fan, nu lägger vi av att du... Ja. Ja, när man kan klia sig på hakan så kan man göra annat också. Jajamän. Du har mitt fel.